Kalle Holm, han bodde i en stuga nere vid sjön. Kalle Holm, han bodde i en stuga nere vid sjön. Med fru och 4 ungar att köra på en lön. Och pappa, hej, har du ingen knon? Och pappa, hej, har du ingen knon? Gå till det sociala, de hjälper dig nog. Råttorna springer och regnet regnar in. Och råttorna springer och regnet regnar in. Socialassistenten har en förakt för min. Det sitter still på dagarna som en trasig simmaskin. Det sitter still på dagarna som en trasig simmaskin. Så tar du fram ditt Mauser och ett extra magasin. Och månen lyser kall och en stuga ner vid sjön. Och månen lyser kall och en stuga ner vid sjön. Och Kalle går en vända och det knarrar i snön. Kalle, din hjärna står still. Kalle, din hjärna står still. Du grubblar dig fördärvad, men vad tjänar det till? 6 skott i magasinet och bara hylsor kvar. 6 skott i magasinet och bara hylsor kvar. Ambulansen kommer och ambulansen den far. Kalle Holm, hans fru, hans ungar finns ej mer. Kalle Holm och hans fru och hans ungar finns ej mer. Och ingen skrattar och ingen ler. Så var det. Sen blev det någonting.